hjälp av derivatans h-definition ska jag bestämma f5 om f'x är lika med 3x. Så då skriver jag F 5 är lika med gränsvärdet h går mot 0 för då funktionen när a är 5 så det blir f5 plus h Minus f av 5 genom h. Lika med. Limes. h går mot 0 för kvoten. Och sen sätter jag in 5 plus h först i funktionen. Så då får jag 3 parentes. 5 plus h. Minus 3. Eh, Och så stoppar jag in femman i funktionen. Och då får jag 3 gånger 5 där delat med h. Sådär. Och det här är lika med. Gränsvärdet Limes h går mot 0 för. Och sen multiplicerar jag in 3 i parentesen. 3 gånger 5, det är 15 adderat med 3h. Sen ska jag dra bort 3 gånger 5 som är 15 och dela med h. 15 minus 15, de två tar ut varandra. Så limes, h går mot 0. Då har jag 3h dividerat med h. h delat med h, de två går att förenkla bort. Så det jag har här det är gränsvärdet limes, h går mot 0 för 3 Och eftersom jag inte har något H här så blir gränsvärdet detsamma som 3. Så svar. prim 5 är lika med 3.